Den här kändiskvinnan uttryckte sig skeptiskt om feminismen i sin podcast. Hon sa att vissa feminister går för långt ibland och att de inte vill kalla sig själv feminist på grund av allt manshat. Så för att bevisa att Bianca har fel och att feminismen egentligen är en fredlig religion flockades massa feminister samman för att ösa ur sig skitmycket hat. Det slutade med att hon kröp till korset och bad om ursäkt med tårar i ögonen. Sen låg hon hemma i en hel vecka för att hon kände sig så ledsen över alla misstolkningar och personangrepp. Och jag citerar: "Jag var verkligen jätteledsen för jag har svårt att ta att bli missförstådd. Det tog väldigt hårt på mig att bli kallad kvinnohatare, för det är jag verkligen inte. Folk såg mig som någon jag verkligen inte är." Yeah. Du är verkligen inte ensam om det, kan jag säga. Det är precis därför som Per Ström lämnade debatten för några år sedan. Han skrev många debattartiklar och böcker där han presenterade fakta, statistik och argumenterade på ett lugnt och sansat sätt för att båda könen egentligen har problem, fast på olika sätt. Och feministerna svarade bara med personangrepp, förolämpningar, hot och hån. Inga riktiga argument. För det är sånt feminister gör. De är inte bra på fakta och forskning och seriösa argument. Däremot så är de ganska bra på känslomässig utpressning, mobbningskampanjer och att försöka få folk sparkade för att de inte gillar deras åsikt. Alexander Bard föll offer för detta nyligen. Feminister vill få honom sparkad för att han är sexist, rasist och homofob. Självklart har de inga underlag för något av det här. De tycker bara inte om hur han uttryckt sig kring MeToo-kampanjen, som även den har gått för långt. Tydligen är det sexism att män gillar snygga tjejer med stora bröst. Nej, gud vad fruktansvärt. Hur vågar de? Hur vågar män tända på tjejer som inte ser ut som pojkar? Och varför får man inte knulla pojkar? Pedofiler är ju en minoritet också. Och det är ju jättesynd om minoriteter, eller hur? Jag kan bara... Det känns som att det är en tidsfråga innan hbtq-rörelsen spårar ur åt det hållet också. Ja, sen är det sexism att använda sexleksaker också. För sexrobotar kan inte ge samtycke och därför är du en våldtäktsman. Och den här feministen beskriver hur hon gick på dejt och blev sur när killen ville dela notan. För jämställdhet låter väldigt fint på papper, men när feminister faktiskt blir behandlade som män så tycker de inte om det. För feminismens uppfattning av lika behandling är att kvinnor ska ha speciella privilegier. Feminism är cancer. Det är mer en sjukdom än vad det är en seriös politisk läggning. För det som feminismen gör med människor är ohyggligt. Det dödar både deras empati, argumentationsförmåga och verklighetsuppfattning. Helt plötsligt så tycker man att fakta är förtryck och säger upp bekantskapen med alla som säger emot dig. Det finns en anledning till att över 70% av Sveriges befolkning inte kallar sig feminister. Det finns egentligen många anledningar. Som till exempel att feminister använder folks skattepengar för att sätta upp menskonst i tunnelbanan. Så här ser en tunnelbana ut i Moskva. Så här ser det ut i Stockholm. Putin har alltså bättre känsla för inredning än hela vår feministregering. Nej, jag skojar bara. Lenin förtjänar äran där. Kommunistregimen bestämde sig för att tågstationer skulle se ut som palats så att även arbetarklassen skulle få ta del av skönheten som vanligtvis reserveras till överklassen. Jag brukar inte hylla kommunister, men fan vad bra idé det där var. Alltså, allvarligt talat. God. I alla fall, det är lustigt hur feminister säger att feminism bara handlar om jämställdhet. Ja, men det handlar bara att män och kvinnor ska ha det lika. Samma villkor, lika behandling. Ja. Och sen är plötsligt så är du en våldtäktsman ifall du knullar en lösfitta. Och ifall man ler mot tjejer så är det sexism. Det är det här feminister gör. De lockar in dig med att säga jämställdhet. Men sen så definierar de jämställdhet så löst att vrickade sjuka åsikter helt plötsligt bara handlar om jämställdhet. Och jag förstår att det finns många vettiga och sansade feminister där ute. Jag förstår det. Jag drar inte alla över en kam. Men ska vi vara ärliga så är ju deras stämpel ett jävla skämt. Jag menar, du är ju inte feminist bara för att du tror på jämställdhet. Feminism är aningen
mer politiskt och invecklat än så. Feminism är när man tycker att det är ett problem att det finns fler män än kvinnor i bolagsstyrelser, trots att till och med kvinnor föredrar att ha manliga chefer. Feminism är när man tror att jämställdhet handlar om lika resultat och inte lika möjligheter. Själv har jag respekt för vetenskap och biologi, och män och kvinnor är helt enkelt lite olika, och därför så kommer de göra olika val i livet. Man kan se könsskillnader i hjärnanatomi redan med 1 månad gamla bebisar. Feminism är när man avhumaniserar våldtäktsoffer för att de har fel politiska värderingar. En kvinna nekades få tala på MeToo-manifestation för att hon är Sverigedemokrat. Fan vad solidariskt av er. Systerskap, eller hur? Och därför så kallar jag mig inte feminist. För att det är en patetisk stämpel. Om jag tycker att våldtäkt, slutshaming och sexuella trakasserier är allvarliga problem, så betyder det bara att jag är en människa med empatisk förmåga. Inte en feminist. Att män och kvinnor ska behandlas lika är en vanlig åsikt i Sverige. Du är inte speciell på något sätt för att du tror det. Så feministstämpeln är bara ett desperat försök för osäkra kvinnor att känna sig speciella och kompensera för sin kassa självkänsla. Och för män så är det bara ett sätt att skaffa lik. Ofta utan samtycke. Det såg vi ju med Virtanen och Soran och alla andra vänsterkillar som pekades ut i MeToo. Strukturer. Summa summarum, jag önskar att folk vore smartare än att lyssna på hysteriska idioter, för jag har varit på krogen. Och det är ganska tydligt för mig att genusanalyser inte gör någon våt i brallan. Traditionella könsroller är vad som attraherar människor till varandra, och i slutändan så är sex en starkare biologisk drift än att lyssna på Aftonbladet. Så mitt tips till alla tjejer och killar där ute som är omringade av rabiata feminister: tjejer, skaffa bättre vänner. Du är värd bättre än så. Respektera inte människor som inte respekterar dig. Och killar, hitta något bättre att knulla. Seriöst. Sluta tänk med kuken, ditt jävla hål.